Lite svårare kanske, men inte mycket. Så A är ju x, b är ju 3y. För att 3 upphöjt till 2 är 9 och sen y upphöjt till 2 är y upphöjt till 2. Så har vi a där, har vi x upphöjt till 2, så drar vi 9 y upphöjt till 2. Då har vi gör så här direkt, så har vi x där och x där plus 3y där minus 3y där. Okej? För b, vi har ju a, är ju 2x. Varför det? Därför 2 upphöjt till 2 är 4. Som vi har där. Och sen x upphöjt till 2. B är ju 1. Vi kan inte göra mycket av den. Så är det 4, x upphöjt till 2. Så tar jag med 1. Är lika med. Så är det 2x där. 2x. Sen vi har minus 1. Plus 1. Som ni ser kanske att jag ibland gör plus, ibland gör minus först. För att visa till er att de är lika. Ingen skillnad mellan dem. Okej? Okay? Och sen C. C är ju den här för A. Då har vi 25. Där är vi 5. 5 upphöjt till 2 är 25. Och sen 5x. För B så har vi 2y. Så har vi 25. X upphöjt till 2. Så 3 med 4y upphöjt till 2r. Så har vi 5x där. 5x. Och sen har vi minus 2y där. Plus 2y.